Om du har en PowerPoint-presentation och plötsligt inser att du skulle vilja ha den i en helt annan mall, så finns det lite olika sätt att göra det på. Jag ska visa ett sätt som går ganska snabbt och enkelt, men för att det här ska fungera så är det väldigt viktigt att du har hållit dig till någon mall när du gjorde din PowerPoint. För det här handlar mycket om att vi ska klistra in i en annan mall och få den andra mallen att fatta vad vi klistrar in för någonting. Jag gör helt enkelt så här att jag går ut i sidomenyn och så markerar jag samtliga slides. Jag klickar på den översta och sen håller jag shift nere och klickar på den nedersta. Så jag ser att jag får en ram runt alla och alla är markerade. Och sen väljer jag att jag vill kopiera dem. Nu växlar jag över till en presentation som har den mall som jag vill använda. Jag behöver inte ha den andra sidan, så den kan jag bara klicka på och trycka delete för att ta bort den. Och sen ska jag välja att klistra in. Men då är det superviktigt att välja rätt alternativ för inklistring. Jag klickar på den lilla pilen vid klistra in-knappen och så väljer jag alternativet använd måltema för inklistringen. Jag klickar på den, använd måltema, och direkt åker bilderna jag kopierade in. Nu behöver jag inte den här första, så att den tar jag bort. Jag klickar på den och trycker på delete. Nu ser det här ju inte riktigt ut så som jag förväntade mig. Och det beror på att olika mallar kan ha delvis olika layouter. Så för att få det här att bli helt perfekt så behöver jag sen se till att jag kopplar rätt layout till rätt slide. Min första slide vill jag ju ska ha layouten startsida, så jag klickar på layout och väljer att den ska vara startsida. Min andra slide ser korrekt ut. Den har layouten, rubrik och innehåll, och det är precis vad jag vill att den ska ha. Så där behöver jag egentligen inte göra någonting. Och min tredje slide här, den ska ha en layout som heter rubrik och två innehållsdelar. Och det hade den nästan, men jag tror den blir lite bättre om jag klickar och väljer den layouten. Och därmed så är jag färdig och jag kan spara min nya presentation.